Välkomna till ett baggavsnitt. Eller bubblaavsnitt. Det är många som säger det. Nu har jag en ny mikrofon här uppe. Jag hoppas det går att mäcka med den. Idag tänkte jag väl att vi skulle börja med rosterna fram. Jag kommer inte göra bilen så att den inte är körbar, för jag behöver kunna köra in och ut den. Vi kommer börja med att vi plockar den krängningshämman och ser lite hur rostigt det är. Så jag vill ta den krängningshämman först och se helt enkelt, behöver jag beställa någonting eller kan jag knäcka egna plåtar eller någonting. Så att vi hugger väl in, vi tar den krängningshämman. Vi ska börja här med den här. Vilken jävla bra stålborst jag hade. Det var ingen vidare. Lägger på lite vd på den. Har jag en lampa, står här, ligger här. Så jag ska se, hoppas ni ser också. Det är så svårt när man filmar när man inte vet vad ni ser och vad ni hör och vad ni... Hoppningsvis ser ni inte en mickboll nu, men det skulle ni kunna kanske göra. Det vet man ju aldrig. Och vi har ju alltid för vision att få den det helt. Så att vi försöker väl plocka den där helt. Även om det här brukar vara så att man får dra sönder de här. Ja, den där mår nog inte så bra. Nu kan man kunna ta en avbytartång så här och knäppa åt och sen försöka dra ut. Den där sitter bomfast i den. Jag vill så här, försöker vi att mosa ihop den här änden här lite. Så, nu har jag delat de där två. Om man då har en jädra tur, vilket vi sällan brukar ha, då kan man dra ut en och en så här. Såg ni? Jag tog bort huvudet på den och så drar jag den det andra hållet. Det gick det ganska bra. Var den borta? Med tur nu så släpper den där i. Då gör jag samma på andra sidan. Tar jag min lilla nedsänkta kontorstol här. Så glider jag in under. Jag har en overall här. Dagen till ära. Jag tänkte att jag skulle ha en overall när jag gör den här bilen. För jag anser att det här kommer bli jäkligt grisigt. Och nu är det de här två. Nu vet jag inte om ni ser dem. Vi ska försöka hitta här under all underhetsmassa och all... Ja, men... Och då har jag ju en morakniv som är modell ganska jättedålig. Ja. Vad kan det vara från där? Det har väl varit en gång i tiden, var det nog en 13 tror jag. Jag har för övrigt när jag provkörde lyften haft den här bilen inne här och sprayat allting med WD-40. Men sen vet inte jag om det hjälper, men jag har haft det i alla fall. Watch your eyes, eller ears. Ja, titta. Den tur brukar man ju inte ha, så den lär väl inte hålla i för. Kolla! Ser ni? Bara rasa skit här. Så. Då gör jag samma på andra sidan. Perkele. Så. Åh, grabbar och flickor. Här har vi en del rost. Det är ju inte någonting i själva... Jag tror vi tar på oss hörselskydd och börjar såga rent lite. För nu kan jag ju bara sätta dit den där och dra dit skruvarna där, så kan jag köra ut bilen. Så jag ska försöka hålla det så. Oh, wow.
Oj. Oj. Oj, oj, oj. Nu är jag här. Nu är allt rötet borttaget. Här får jag lägga en lapp på insidan. Jag har slipat så jag kommer i rent. Runt här och här. Så att det finns att svetsa i. Det gick ju upp förut. Jag vet inte om det var original. Men det gick ut så här. Så gick den ju upp här ute. Dikt med den. Jag funderar på att gå hela vägen in dit. Och sen lägga ett lock där. Jag förstår också att det här var för bärigheten. Men i och med att det var ju inte så förut. Så det kanske inte jag behöver göra så heller. Mm. Jag får klura på det. För det kommer inte ha någon funktion. Alltså det kommer inte ha någon roll. För att det kommer bli så stabil. Har den hållit innan när den var av. Så har den hållit den väl. Så jag tänkte att jag ska göra en patch panel som man heter. Patch panel och lägga igen här. Och sen så... Den är ju svår att filma. Men jag gör ju som alla andra. Jag lägger en kartongmall här. Och sen så svetsar jag fast den där bara inifrån där. Jag får ju svårt att komma här utifrån. Jag har tagit bort allting. Det är lite slipskägg. Men jag har tagit bort allt som är skadat i alla fall. Och all dubbelplåt här är borta. Förutom här. För här sitter det som en strukturgrej. Jag tänkte jag spara den faktiskt. Jag har sparat allt som är struktur. Om man säger så. Ja. Det här var värsta sidan. Det här är värsta skadan. Så jag börjar där. Ja, det här är det vanliga liksom. Pappmallar. Gör något större gör nu med den här. Sen jag gillar ju jag ordning. Så jag brukar ha den här stå. Pallen här. Bredvid mig precis, så sitter jag här och kan nå den och grejerna. Men nu ska jag se till om jag kan få en plåtbit där och passa. Ja, det är inte det vackraste man har sett i sitt liv. Men ja, det sitter där och det är helt svetsat i alla fall. Och det är 2 mm plåt. Så att nu ska jag slipa till så jag får den där i ordning. Och sen så ska jag nog... Den här sidan, den här kan jag nog lägga från utsidan tror jag. Jag får se hur jag gör. Om jag lägger igen den här plåten sen kanske. Mm. Tål att funderas på, men nu ser ni att jag fuskar inte. Det är helt svetsat där inne från insidan. Så att det ska nog duga. Mm. Men jag vill här va. Nu har vi kapa unna, som man säger i Dalarna som lagar en duett. Här är vi nu. Jag måste slipa lite mer där. Bandslip. Men jag skulle vilja att han ska ta i lite tak. Men jag tycker han ska ta i så där mycket. Mm. Vi kan dra en punkt här. Vi får se. Watch your eyes. Och då sagt, det här är ingen originalbil. Och det är min bil. Så jag får göra som jag vill. Det är en liten lösbit där. Nej, men jag ska smyga fast den där rackaren får vi se. Ja, nu trodde jag att jag filmade om det har inte gjort. Här har vi då svetsat i nu. Så nu ska jag knäcka ihop hörnet där bak och se till att få till det. Mm-hmm.
lite undervisningsmassa kvar. Dollar står lampa, 10 spänn. Funkar för jäkla bra när man håller på svett så grejer. Ödring i bromsröken. Nu är jag här. Jag har gjort en tunnel här till, jag ska slippa till svetsarna också. Jag har gjort en tunnel där som man säga till krängningshämmaren. Den här plåtbiten sitter i till krängningshämmaren hålet. Så nu ska jag försöka att svetsa fast den här runt här. Kanske kapar av den där längs med sen. Ja, det är ett lapptäcke, men som sagt, det är ingen originalbil, den ska bara gå och besiktas. Här tänker jag ta den här sen och förstärka den med en stor bricka där som jag kommer svetsa i balken. Bara för det känns bäst så, tror jag. Vi får se vad jag ska göra. Men jag ska svetsa på här nu, men det sprutar så mycket på kameran. Jag är lite rädd om kameran, så att jag... Ni har sett svetsning förut, så att jag drar på lite här. Tänkte bara skulle visa lite. Här är vi nu. Och... Det är ingen lampa här, men... Den där ska ju gå upp mot golv där då. Oj. Den ska gå upp mot golv där, så. Och sen ska det hållbara sina kanter runt och punktsvetsas. Och där ska det helt svetsas ihop, så. Ja, kanske. Vem vet. Det här kommer ju inte svetsas på uppsidan, men ovansidan. Men den ska ju bara sitta kläm, så det har ingen roll. Ja, här är jag nu. Jag håller i en extra mutter bara. Så den är rätt och den distansen emellan. Jag vet inte om ni ser, men jag har kopplat upp lite. Det vart lite mista, men där får jag väl svetsa igen med någon plåtbit. För att jag vill ha en stor bricka där, för att det är ett litet utrymme där som jag inte gillar. Så att där blir det en stor bricka som ska svetsa. Det ska brännas ihop med allting där, för då kommer det bli riktigt stadigt. Ja, sen har jag lite att fixa här inne sen. Nu vart det ingen lampa, men jag har lite att fixa där inne sen. Så att, ja, och sen ska det fogas ihop. Och här är jag stansat hål. Ja, vi får se. Det börjar ta sig. Nu ska jag slipa, eller nu ska jag svetsa allt det här. Och sen ska jag nog slipa till allting, tror jag. Så där ja. Ja, det vinner ju ingen utställning, men det är helt svetsat. Det vart så här ett avslut där då. Och sen är det hål där, det går rör upp där. Där är det förstärkt med bricka. Där är förstärkningen original hel, så den fick vara kvar. Och det är svetsat runt, det är punktsvetsat, det är extra pålagt punkter på kanterna där jag tyckte det behövdes. Så nu ska jag skrapa det här. Jag har bara grat av svetsan lite med stenskiva. Nu ska vi se, nu ska jag göra klart det här. Och sen ska jag pensla på lite färg här. Och tips till er alla som håller på med bilar, håll inte på med den här tjocka tektylen. Nu är det ju redan gjort på den här, så nu kanske vi ska pensla på lite här med. Men usch vad jobbigt att svetsa det. Ja, det här var väl dagens avsnitt. Tack för att ni har tittat och hoppas ni vill titta på nästa av baggen. Nu ska jag kurera mina svetslopper, mina brännor här på benen. Så hörs vi nästa avsnitt. Tack och bock.